I förra avsnittet av Mästerskytten. Nathalie svarade för en stark upphämtning i Sportingen och kunde snå åt sig andra platsen från Morgan, som bara var en träff ifrån att ställa till med en rejäl skräll. Men ingen av skyttarna kunde hota den forne världsmästarinnan. Vi har en överlägsen vinnare här idag. Hon heter Rebecca Bergqvist. Grattis! Tävlingen flyttade sedan in i Jaktia Jönköpings anläggning, där luftpistol stod först på schemat. När luftpistolskyttet nu fortsätter är Emil den som utmanar Morgan om segern. Tävlingen har nu flyttat in i Hulikvarn Arena i Jönköping, där våra resterande tävlingsgrenar ska avgöras. Och i luftpistolskyttet som vi inledde i förra avsnittet är det inte helt oväntat Morgan som är i ledningen. Men han har inte jättestor marginal ner till Emil, som i sin tur jagas av Kalle. Nedanför topptrion är det oerhört jämnt och viktiga placeringspoäng står på spel. Men innan vi återupptar tävlingen ska vi få bekanta oss med pistolskytten Morgan Johansson Cropper. Ja, Morgan Johansson Cropper. Jag skjuter för pistol för Stockholmspolisen. Jag är 43 år gammal. Jag började skjuta 2012 och det var en kompis som släppte med mig till skjutbanan och tyckte jag skulle prova. Och jag gillade det, det var väldigt avslappnande. Jag körde det som liksom meditationsövning varje måndag kväll. Man kunde gå dit efter jobbet och bara släppa tankarna på allt och stå och andas och skjuta. Liksom. Så det var så jag började. Ja, men det har ju varit lite av en raketkarriär kan man säga. Jag började sent och tog mig liksom snabbt upp i de höga poängen. Jag sköt ju bara nationellt i början då, 25 meter krut. Men sen efter en 4 år någonting, då började jag snegla på sportskyttet och luftpistol då, främst luft- och fripistol. Och det började jag som alltså med 2016 någonstans och titta på det på allvar. Och även där gick det ju väldigt snabbt från att vara helt nybörjare till att komma med i utvecklingsgruppen till landslaget och sen så tog jag mig vidare till toppgruppen i landslaget 2018 tror jag. Så att, ja, så en snabb karriär har det varit. Min största prestation var nog min första internationella tävling i Polen. Helt färsk liksom på den arenan och sen så gick jag in och sköt 15-10 på raken och jag kunde höra hur folk samlades bakom mig. Och liksom var imponerad. Slutade på 5,81. Och det är liksom respektabelt även på stora tävlingar. Så att det är nog det, måste jag säga, att det är det jag kommer ihåg bäst i alla fall. Så där. Det tar ju mycket tid. Och att försöka kombinera det med familj, med småbarn och heltidsarbete. Det är ju absolut den största utmaningen. Få det att funka liksom. Men sen hade jag ju väldigt tur här nu för 2 år sedan att jag fick Försvarsmaktens elitstödsprogram.
Och då kan jag jobba 50% och sen så kan jag skjuta och träna de andra 50%. Jag kan säga att utan det så hade det varit svårt att hänga med på alla de här världscuperna och internationella tävlingarna. Jag har inte skjutit så mycket annat än pistol och sådär. Jag har ju provat att skjuta lite gevär och sådär på event och sånt. Men nej, annars så och hagel har jag bara skjutit en gång tidigare, så att jag är ganska färsk på det. Jag är en väldigt lugn person. Lugnt tempo och lite så här Ferdinand när de andra springer runt. Så det är nog min styrka. Alla mina hobbies hittills har varit så hand-öga-koordination, så att jag tror jag har ganska bra förmåga att liksom styra handen dit ögat pekar så här. Här i mästerskytte så gick jag väl in med förväntningen att skjuta så bra som möjligt. Jag vill ha höga poäng. Det finns ju andra deltagare som kanske har mer erfarenhet av de andra grenarna så där. Och jag är lite utbörlingen som skjuter pistol. Men ja, vi får se. Jag tycker att det har gått bra hittills i alla fall. Förutom tre skott som var riktigt dåliga, innan förringningen men riktigt dåliga, så är jag rätt nöjd faktiskt. Ja, men man ska ju sikta en bit under pricken liksom. Och jag fick ett rätt högt träffläge och försökte jobba mig neråt. Men jag är ju van när jag skjuter annars med kulgevär att man ska sikta mitt i det man vill träffa. Liksom, så att ögonen automatiskt vill dra upp siktet i mitten, så fick jag ett högt träffläge. Träffläget var egentligen ganska bra, men det var lite högt. Jag är jätteglad att jag inte bommade någon. Det var mitt mål. Sen kan man ju alltid önska mer. Alltså jag tyckte det var lagom svårt, om jag ska vara helt ärlig. De som är specialister kommer skjuta bra, så är det ju. Nej, men jag är väldigt nöjd. Det var svårt. Framförallt med siktet, ett helt annorlunda riktmedel än vad jag är van vid. Så att det var tufft, men jag är jätteglad att jag fick med mig lite mer poäng än i lerduvan.
Ja, nej, men det får väl vara godkänt tycker jag, absolut. Jag hade ingen vänsterkolv, så att höger hand som vänsterhänt kanske lite utmanande. Jag hade i och för sig inte så mycket att jämföra med, men det hade nog inte varit någon nackdel att ha en vänsterkolv då. Gårdagen tycker jag att jag underpresterade lite grann. Idag var godkänt då, så att jag behöver nog rycka upp mig lite grann här i de återstående grenarna. Nej, det kändes bra. Det var som sagt ett skott som jag totalt misslyckades med avfyrningen. Annars så var det jag försökte att tänka på. Krama. Och försöka hålla ihop det. Sen om det tog i mitten eller lite runt omkring, det spelar inte så stor roll. Men det gäller ju att vara inom för det svarta. Men det är ju som sagt det är inte riktigt första gången jag skjuter med luftpistol. Utan jag har ju provfuskat lite grann innan, men inte något tränare eller varit i skjuthallar, utan man har varit hemma och plingat på lite grann. Ja, man kan ju säga att det här var inget pers, men det var ju en pers. Poängmässigt så har jag lite kvar kan man säga. Men det räckte ju till seger i alla fall, så att jag får väl vara nöjd med det. Det var ganska jobbigt i början faktiskt. De 10 första skotten kändes, nerverna kändes liksom. Men jag tror grejen idag så var det ju pressen. Jag kände liksom att min grej jag ska prestera, det liksom väntas att jag ska skjuta höga poäng. Så att det var nog där jag föll ifrån idag tror jag. Ja, i med segern går nu Morgan upp i ledning, 4 poäng före Rebecca och Emil. Nathalie halkar ner på en fjärde plats och har Kalle hack i häl inför gevärsskyttet, där både Kalle och Elin har goda chanser att ta rejäla kliv uppåt i tabellen. Dags för ny gren och nytt vapen. Men luftgevärsskytte kräver även en hel del annan utrustning som egentligen ska vara individuellt anpassad. Men nu får skyttarna nöja sig med lånade grejer. Men det här är spännande kan vi väl säga. Det är väldigt mycket utrustning för detta skyttet som jag inte van vid. Alltså jag tror att det här känns svårt. Och så är det väldigt många duktiga gevärsskyttar nu. Så nu, ja, pistol kändes lite mer öppet. På något vis, men gevär blir tufft tror jag. Ja, men det är nog andning, hur jag står och sen avfyrningen fortfarande. Ta det lugnt. Ja, det ska bli kul, men det är väldigt svårt det här också, lika som luftpistolen. Jag känner mig kanske lite bekvämare med geväret men med pistolen. De här kläderna känner jag mig dock inte helt bekväm i, men de hjälper ju till att hålla still i alla fall. 10:an är extremt liten, så att om jag får en enda 10 så är jag riktigt nöjd. Ja, det blir stenhårt. Jag får nog sikta på att ha Rebecca bakom mig, tror jag. Luftgevär kanske inte är min starka grej. Det var några år sedan jag sköt det sist. Det gäller ju att hålla Emil bakom sig här nu framöver, så att jag får se till att vara lite taktisk här. Han kommer ju ta viltmålet såklart, så att kan jag hamna över honom i luftskyttet här så har jag väl en god chans kanske. För mig är alla nervösa moment över, så nu ska jag bara njuta och liksom göra mitt bästa. Det är svårt att bedöma vad de andra har för kunskap i luftgevär. Jag menar, det finns många som skulle kunna få till några skott tror jag. Så att Morgan var ju farlig igår, så han kan ju vara farlig detta med. Man vet ju aldrig riktigt. Någonstans på mitten känns det som att man skulle kunna hamna ju. Vem som tar hem den här grenen är oerhört svårtippat. Eftersom de båda gevärsskyttarna, Elin och Kalle, inte skjuter luftgevär i normala fall. Luft är väl inte riktigt min specialgren på gevär om man då ska liksom nischa sig där inom. Men vi får väl se hur det går. Jag tror att det kan bli lite intressant. Elin håller jag ju högt såklart. Hon är en naturligt väldigt duktig ståskytt och jag tror att hon kommer göra väldigt bra ifrån sig.
Nej, men det ska bli spännande och roligt. Det är ju lite mer hemma eftersom det är ett gevär jag får hålla i och mina skjutställningar. Så att det blir nog bra. Jag hoppas på att knapra några mer placeringar kanske. Det är klart att det kommer bli tufft. Så det är bara att gå in och göra sitt bästa och få se vart det leder. Men ja, jag ligger sist, men jag kämpar på. Mitt namn är Elin Olin. Jag är 29 år gammal och skjuter för Bellvikens skytteförening. Jag började skjuta när jag var 5 år. Då kunde inte min mamma och pappa hålla mig borta från skjutbanan längre. Men jag var fortfarande lite för liten så jag fick sitta i pappas knä och sikta. Och han fick trycka av när jag sa att det var runt. För jag nådde inte riktigt, jag var lite för liten. Men skjuta skulle jag göra. Mamma och pappa har alltid skjutit så att jag är uppväxt på skjutbanan och har varit där sedan jag var liten bebis. Jag började skjuta 6,5 när jag var 8 år. Så att det har jag skjutit jättelänge. Men sportskyttet och den internationella banan började med 2012 när jag var 22. Det är klart att jag är jättestolt över mina EM- och VM-medaljer. Att jag i den stunden har kunnat prestera bra som har resulterat i att jag fått en medalj. Framförallt mina medaljer i 3x40 på VM, mitt VM-silver och VM-brons, är fantastiska upplevelser. På den nationella banan så mina SM-guld i ställningsskytte som jag har, det är lika fantastiska händelser. Även fast det är på nationell nivå. Mitt största hinder har alltid varit mig själv. Och den press som jag sätter på mig själv. Så att jag själv har skälpt mig i min utveckling och vad jag har kunnat gjort. Liksom. Jag har själv satt upp hinder som bara jag har skapat. Det är ingen annan som har gjort det. Så att det har jag jobbat jättemycket på. Att tro på mig själv. Och om jag skjuter för mig själv. Så kommer jag lyckas. Jag ska inte prestera för någon annan utan bara för mig själv. Då kommer man väldigt långt. Jag har bara skjutit med gevär, mina olika typer av gevär. Så att jag har ingen erfarenhet av de andra grenarna utan det blir helt nya upplevelser och erfarenheter som jag får ta med mig. Jag ser det bara som en jätterolig utmaning att få testa andra grenar, träffa skyttar från andra grenar och discipliner. Så jag ser det som en jätterolig upplevelse. Ja, men jag skulle nog säga att mina främsta egenskaper som skytte är att jag är väldigt noggrann. Jag vill göra bra och det är för min egen skull. Så att jag koncentrerar mig och liksom, jag går in i min bubbla. Och jag har inga problem att vara i den bubblan. Liksom. Så det finns få saker omkring mig som stör mig. Man kan komma till olika skjutbanor med olika förutsättningar. Men det är det bordet som läggs fram. Och jag får acceptera det som finns och jag kan inte påverka det. Och bara göra det jag kan, mitt skytte. Det skulle jag nog säga är min främsta egenskap. Det, men jag ska bara göra mitt bästa utifrån de förutsättningar som jag har. Bara försöka njuta och se vart det leder till. Inför första skottet, ladda. Start.
Ja, Kalle är bara en futtig decimal före Emil som verkligen visar upp ett brett register i sitt skytte. Elin är också med och fightas men behöver få till en stark andra serie för att hämta ikapp. Morgan har skaffat sig ett bra försprång om den så viktiga fjärdeplatsen. Och i botten kämpar de båda ledduvskyttarna om att undvika jumboplatsen. I nästa avsnitt av Mästerskytten. Dramatiken fortsätter när tre skyttar gör upp om segern i luftgevär. Det är också dags för skyttarna att prova på Emils gren, viltmål. Ja, jag är ju van att skjuta älgbana med klass 1 ammunition och jaktvapen, så det här är lite annorlunda. Vi ska skjuta med 22 nu. Men det är svårt och det, för det rör sig och det är inte jag van vid, men annars så det är tyvärr, det är mer hemtamt hos mig. Ja, men alltså jag önskar ju inte att de ska skjuta dåligt, men jag vill väldigt gärna skjuta bra. Så säger vi, så får vi hoppas att det kan räcka till en final. Jag tänker så här, kan jag hålla Rebecka bakom mig och hamna någonstans jämt med Kalle, då ligger jag nog rätt bra till för final. Emil blir ju svårslagen på älgbanan, det är ju hans gren ändå. Efter honom tror jag det är ganska öppet fält, så att där vill jag vara med och fightas. Om grejerna fungerar som de ska, så ska det inte vara något bekymmer det här. Är målet framöver? Ja, men nu har det väl varit lite så här, satsa på OS och komma dit. Ja. Konkurrensen är stenhård, så att det är väl ett liksom, drömmål på något sätt, men det är ändå det jag jobbar mot på något sätt. Så jag har en chans kvar på EM i Finland nästa år. Annars får man satsa vidare på 2024 då. Mm. Ja, det blir ju inte så långt kvar liksom. Eller det? Nej, exakt. Det är bara 3 år kvar sen. Nej, jag får se hur det går. Elin då? Hur kom du till skott egentligen? Ja, jag är i princip uppvuxen på skjutbanan. Både min mamma och pappa skjuter. Och farfar och morfar. Så att jag har varit med på skjutbanan sedan jag var liten. Och alltid velat skjutit. Det har liksom aldrig funnits något annat för mig. Jag har inte velat testa något annat, utan jag vill bara skjuta så. Så att jag har ju skjutit mycket nationellt. 300 meters skytte. Det är där jag liksom kommer ifrån. Sen startade Norma ett gäng. Vi var juniorer på väg till seniorer. Ett litet team som vi skulle peppa och pusha varandra. Och genom det så fick jag chansen att få skjuta en Europacup på 300 meter. Och fastnade ganska direkt. Såg ju möjligheten att få komma vidare än bara nordiska som det nationella skyttet kan ge. Liksom. Så att sen har det varit fullt ös med både nationellt och sportskytte. Vad har du för mål då med ditt skytte? Internationellt så är det ju att fortsätta få vara med på mästerskap. De som kommer löpande så liksom. Att fortsätta. Och även nationellt så vill jag ju vara med på mästerskap där också som finns. Men jag vill bara vara så bra som jag kan vara. Liksom. Jag har aldrig medaljmål eller resultatmål eller så, utan jag vill hela tiden utveckla mig själv och känna att jag blir bättre. Jag har en höglägsta nivå och liksom presterar på min nivå så. Sen vet du ju också, Elin, att är du med så brukar det bli medalj också. Jag har haft turen att fått medaljer med mig. Det har jag, absolut. Så att, det har varit jätteroligt. Det har varit fina upplevelser.